psykos. Men som jag fitta, vad är det? Och så slår han bara på. Jag provar ringa igen och han bara skrek. Tredje gången jag ringde fick jag inget svar. Och sen var han borta. Då lägger han intagen på psyket för då han haft en psykos. En redig psykos. Han hade jagat katter, han hade suttit och plockat med händerna så här i taket och helt och rökt cigaretter som inte fanns och han hade kissat och bajsat ner sig, han kunde inte duscha själv, personalen hade fått hjälp, han kunde inte ta på sig kläder. Ibland trodde han att han var 77 år och ibland så trodde han att han var 7 år och sådär. Och då frågade jag, vad ska ni göra nu då? Jag ska bara duscha och sen ska de skriva ut mig. Och så skriver de ut honom.